Vi är sedan inne och lura och allting var grått. Hudelse var det både hugget och bort. Då hoppade på bussen med kvinnfolk från stan. Jag sa till mig själv, då kommer diget på sand. Och gick ner över vägen till Söla och Slass. Med pölse från Koppra och gången var rask. Då när hon var framme vid min trampesten. Då öppnade jag dörren, sa han också len. Kom in, nu förkörde den. Det är inte måndag på UV idag. Och det regner och blabbar och något så här. Och ingenting blir som det skulle ha varit. Så kom in, så ska jag hjälpa dig. Övet vännen och spisen sin halvkammeta. Det får skilja och pröva på bossen det blir. Och om det blir någon vilja, det får vi nog se. Du är upp över här. Och så kom du idag. Fast det är så dåligt. Det är så nog kan du att stanna. Du är i nog idag. Både kan och jag bygger råden när du får. För sen får jag se dig här. Och glada på en väg. Och vänta till nästa gång jag ser dig. Kom in, du försöker. Det är nog inte måttan på huvud. Och något att ha. Ingenting blir som det skulle ha varit. Så kom in, så ska jag vända mig där. För jag har tjänat på spisen sen. Här kan jag ta. Det får skedda och prada. Och så blir det. Och om det blir något mer, ja det får vi nog se. Och om det blir något mer, ja det får vi nog se.